skadade det var jättenärmigt ansikte! Idag är dagen då jag ska visa mitt rätta jag. Idag så ska vi bygga... Nej, vad är det vi ska göra? Idag så ska Joel vara Jesus. Idag ska Joel Jesus träda ner från fjärna. Idag ska vi gå på vatten. Ser ut som att du håller på att skita ner dig. Jag är Jesusen i vårat I just want the cool gäng. Och Jesus kan gå på vatten och det ska vi göra möjligt för mig idag. Du är ju då Pontius Pilatus. Varför skulle Pontius Pilatus hjälpa Jesus, Joel? Han är en av Jesus lärjungar. Nej, det är han inte. Ara, är du döpt? Nej. Varför? Ara, är du Judas? Jag blir hungrig. Ja, nu är du lärjungen. Ja, vart var jag? Ja, Jesus! Jag är Jesus! Vi har sett att ni har kommenterat att det är lite respektlöst att vi pratar så mycket om Jesus. Så det här är av högsta respekt som vi nu kommer att klistra på saker på Joels tvättgård och låta honom plaska omkring i vattnet. Idag ska vi gå på vatten. Och inte när jag säger vi så menar jag. Jag ska gå på vattnet idag. Det kommer funka. Det kommer gå. Nu kör vi. Det vi har till att börja med, det är alltså bubbelplast. Jag ska också bära våtdräkt. Oh. Det lättare att du kommer att se mig Mälaren liksom. Hela folk, alltså hela Stockholm kommer att se dig gå runt i den här. Har man kalsonger under den här? Den har som en svans här också. Ja, alltså. Precis som Jesus. Ska vi inte bara så här knöla ihop det till en liksom sak? Ska jag hugga av? Nej, jag tycker inte vi ska hugga något. Vi ska bygga in Joels fötter i de här små bollarna. Vi får väl bara wrappa ihop en liten kudde för Joels små fötter som han ska balansera sig på. Ja, gör det snyggt! Ja, men jag kommer! Ofta är det så att man måste visa Jennifer med hela handen. Det här funkar ju skitbra, det där är ju för platt. Alltså, ni måste ju vara platt. Ni måste trycka undan massa. Han förstår inte på fysik. Det här kommer funka, det här är bättre. Alltså, det är mitt liv som står på spel. Jag kommer drunkna. Vill ni att jag drunknar? Vill ni det? Ja. Ja, men då kör vi den här då. Ja. Nu kör vi. Vi är på plats. Det är dags att testa bubbelplasten. Jag har satt fast våra eminenta coolsandaler på. Det är väl inget mer att vänta på liksom. Nej, men lycka till, Joel. Ja. Jag är Jesus. Det ser lite patetiskt. Men sluta, Ara. Jag sätter ner ena foten i vattnet. Jag sätter ner andra. Jag känner ändå att jag får en viss form av flytkraft. Oj. Jo, det är en massa sten under det. Ja. Joel är liksom en för tung, han är en fullvuxen man. Han kan inte stå på två stycken såna här plastkuddar. Det förstår man ju egentligen, första början. Ja, det där gick ju som det gick. Men vi ska testa med kartonger istället. Vi är tillbaka på kontoret och det är dags med nästa försök. Så vi gör två kartonglådor. Jag sticker ner fötterna i varje kartonglåda. Så kommer det vara som två stycken båtar jag kan gå omkring med. För båtar flyter ju. Den klassiska pappersbåten. Har du sett pappersbåten? Nej, den har jag faktiskt inte sett. Joel har inte sett videon med pappersbåten som vi gjorde. Där gjorde vi det här experimentet och såg att okej, det kanske inte är det bästa att göra båtar av pappersmaterial. Jennifer har ju varit med när det varit papper versus vatten. Och det gick bra, eller? Jag har inte sett den videon. Jag har inte sett din egna video. Jag var inte med i den, så varför ska jag se den? Det här är först, vi kan klippa bort det där första vi gjorde med bubbelplasten tycker jag. Och så är det här, det här första gången liksom. Vill du fejka det? Nej, inte fejka, det är liksom, det är först, vi säger bara det första gången. Så du vill fejka det? Men, oh my god. Återigen behöver jag peka med hela handen. Så här gör man Jennifer. Och hon ifrågasätter. Stå inte och titta när jag gör det. Gör någonting annat. Men jag är klar med min. Ja, men... Så att jag kan sitta här bakom. Är du klar? Bra, då kör vi. Vi är återigen på plats. Vi har gått ut i vattnet och det är dags att testa våra kartongbåtar. Okej, de flyter. Okej, då ställer jag mig i dem nu. Ja, nej. Det går ju. Det går ju ändå. Lite. Okej, nej. Under en hundradels sekund gick jag på vatten. Erkänn.
Erkänn! Alltså absolut, för en vanlig människa är det lite imponerande att gå på vattnet i en sekund. Men för Jesus Krist så är ju inte det någonting. Det här var ingen bra idé, Jennifer. Nej, men det var inte min idé att vi skulle göra det på det här viset. Men jag måste ju få vara Jesus! Jag måste få vara Jesus idag! Jag måste! Ja, yes. Det där gick precis som planerat. För nu har vi här införskaffat badringar. Du ska vara som hon. Vi har konsumerat oss till en lösning. Vi har köpt 2 badringar med tillbehörande uppblåsare. Du kommer kunna ha med dig en liten öl också som man sitter med. Dricker hon en öl? Ja, den lilla jäken. Vi vet ju att det här kommer flyta. Det är det är gjort för. Vi ser ju det på förpackningen. Den här härliga kvinnan som sitter och relaxar på semestern och tänker, det var skönt att jag har min öl tillgänglig så att jag kan supa mig full här ute på vattnet utan att behöva gå i land varenda gång. Ja, det här är ju inte fusk. Det här är ju bara lateri. Ja. Lateri, absolut. Det är otroligt spännande när vi blåser upp de här badringarna. Det har aldrig varit bättre content på den här kanalen. Kolla vad spännande! Nu går vi och testar! Ja. Det är dags att testa. Hej, Joel! Nej, simma! Nu försvinner ju den andliga också. Ja. Okej, 2. Nu ska du gå till andra sidan. Oj. Jävlar. Det går att stå med badringarna, men när man ska ta ett steg. Jag står på vattnet. Men det var inte det Jesus gjorde, Joel. Han gick. De åker iväg. Jag skäms lite å Joels vägnar i och med att det här är faktiskt någonting som borde gå. Det här kräver inte så mycket av honom. Och ändå så skämmer han bort sig på det här viset. Sitter en sexig man med tatueringar och titta på oss. Okej, nu säger han att han ska försöka igen. All right, då kör vi. Om han ska ge det här ett försök till så är det jävligt viktigt att det här blir bra. Okej, då tar vi ett steg här. Ja. Är det lite pinsamt? Jag vill helst inte titta på det. Ska vi gå tillbaka så länge eller så kommer han? Jag tar Ara under armen och vi går hem. Sista försöket. Eller jag menar, vi kan ju klippa det som att det är första. Vi har ett försök på oss kvar. Det här måste gå. Nu är det dags för frigolitskivor. Problemet förra gången var balansen. Så jag tycker att nu så sätter vi ihop de här med rep. Mm. Vi kommer att fästa de här med snören i varandra så de också inte glider isär. Det kommer göra att jag kan gå på vattnet. Det här kommer att gå. Ja, nu har vi 2 skor här som jag ska gå så här med. Det här måste gå. Jag har ju sagt att det kan så. Jag tror det är om jag att det står kan för så. Mycket där. Vi måste få in lite excitement i det här. Vad ger excitement? Pengar. Orimliga mängder pengar. Om jag bettar 10 000 på att det kommer göra så, bettar du emot då? Men jag får 10 000 av dig om det inte gör så. Ja, ska vi? Det kommer gå så. Nej, så. Enligt fysikens alla lagar. Det kan vi ju alla se. Så jag bettar 10 000. Inga problem. Okej, bra. Då går vi med det här nu då. Ja. 10 000 kronor! Ska vi heja 20 000 istället? Okay, jag har inte 20 000, men jag är så pass säker på det här att okej. Okay. 20 000 på sms-lån är det som står på spel. Ja, nu kör vi! Jag är så taggad, jag kommer få vara Jesus nu, det här kommer fungera. Det är änglamusik kring mig. Det bildats en gloria över mitt huvud. Jag känner kraften av Herren Krist inom mig. Jag går på vattnet! Jag är Jesus! Om han flyter ut till havs, liksom då, jag kan inte ge någon pengar om han flyter ut till havs. Det är svårt att kontrollera det här! Jag har en pistol. Men vänta, det här betyder ju att Jennifer, hon är skyldig mig 20 000 kronor! Jag är en miljonär! Jag kommer kunna bli rik och jag kommer kunna köpa vad jag vill! Jag är...